Sammy, Sam. And on the home is Scoobmet. Kungskrabba, Skummet är då på väg här nu. Det sista tiden tickar på. Vi har då 30 sekunder har det gått nu. Är det Skummet som är det sista så det är inga problem. Det hoppas vi för Manfred skulle till. Där tar de första tallriken. Manfred har sin första tävlingsrättning. Där tar de tallriken, Manfred är klar. Han höll sig innan.